Klockan är 7 på morgonen nu. Och det är dags att börja jobba snart. Vad gör du nu så här på morgonen för att förbereda inför jobbet och sådär rent kostmässigt? Ja, nu har du sagt en morgonpromenad på 40 minuter först om gäller. Så förbereder jag allting som matlådor. Kosttillskott och allting klart över dagen. Lägger upp det ganska enkelt här nu då. Däremot blir det väl en del mer kosttillskott nu under dieten än när man är off-season då, för det är ju en del saker man, ja, man får i sig lite mindre av under dieten helt enkelt. Aminosyror är någonting jag försöker få i mig ganska mycket av. Hur jag gör med det, det är att jag kör 20 gram, 10 gram med våra skopa. Och sen fyller jag upp den med iskallt vatten. Sen bara sipprar på den hela dagen för att få i mig aminosyror hela dagen. På grund av återhämtning. Därefter så givetvis ska jag ha någon drink efter träning med då. Och då är det inte bara ren protein utan det är även kolhydrater, kalorier. Så det snålar jag inte på efter träningen för det behövs verkligen. Så en och en halv skopa av den. Och därefter med då packar vi. Pre-workouts. Vad är en pre-workout för något? Jag är en big fan av det liksom. Det är för mer för att få ett bättre tryck i kroppen. Du får mer, ja, man säger bättre blodflöde ut i musklerna. Så det ser visuellt bättre ut. Ja, det är skönt att träna med det också. Det ser bättre ut formmässigt. Så jag kör i alla fall till och fram dem till 2-3 veckor innan i alla fall. För det är ju en del kalorier där, men jag får tag på en som inte innehåller några kalorier eller kolhydrater, så den rekommenderar jag stenhårt här nu då. Okay. Därefter så blir det en del kosttillskott som ni märker med, men det är ju sagt, det är de här 15 veckorna som jag är ganska noga med kosten, träningen. Då är det ju jäkligt dumt att missa någonting då. Vad har du den där? Där har jag den lilla pillerlådan. Så vi kör där, laddar upp för dagen. BCA. Jag har 10-15 tabletter om dagen som minst. Det är cirka då 10-15 gram då. Och BCA, det är bra för? Det är aminosyra, men det är även för att skydda musklerna då, för nedbrytning då, som det kan ske under dieten när du ligger på ett minusunderskott då. Så jag började köra med aminosyra för ett par år sedan. Och fått faktiskt mycket, mycket bättre resultat därefter då. Fett är någonting som är dumt att ta med på, tycker jag då. Så omega 3 blir det ju väldigt mycket av också. De dagarna jag käkar lax och sånt där, då drar jag ner på omega 3-tabletterna. Men som idag så kommer jag käka tonfisk. Och då kommer det bli mer omega 3-tabletter istället. Så det är väl egentligen det som är för dagen då. Hur många tabletter tar du på en vanlig dag, tror du? Som det ser ut nu så rör det sig om ungefär, ja, blir det 30 tabletter ungefär om dagen. Cirka nu då. Sen har jag inte lagt in några förbränningstabletter ännu med, så jag kommer köra några koffeintabletter och sådana grejer framöver. Men det kommer nu om när jag har 6-7 veckor kvar kommer jag köra på den här då. Mm. Så det är väl egentligen kosttillskotten man går på nu under dieten i alla fall den här perioden då. Mm. Blir det mer efterhand också? Det kommer bli de här mer fettförbrännande produkterna. Nu är jag ju väldigt mån om att försöka spara så mycket muskler som möjligt. Sen har jag känt att jag har formen att slipa till lite ännu mer. Då kör jag lite mer fettförbrännande. På fin är jag en big fan av att dra i sig på morgonen. Jag drar i sig en 200 milligram eller någonting på morgonen innan morgonpromenaden. Mm. Klockrent. Dricker du mycket kaffe? Nej, men däremot tar jag pulver som jag kör i proteindrinkarna på morgonen med då. Så det finns alltid hemma där. Nyss vart du har tränat. Vad är det du stoppar i nu efter träningen?
Ja, jag har dragit min drink innan då, som jag visade innan, med kolhydratdrink bland annat. Så nu gör jag en liten, ja, tokisklar kan man ju kalla det för. Går toksnabbt i aromen, jag använder mycket starka kryddor nu. Det är lite skillnad mot förr också, för det börjar höjas och svettas, få igång förbränningen så mycket som möjligt. Ta 3 minuter nästan att göra ordning sådana. En burk tonfisk, pizzakrydda, lite andra starka kryddor, i med lite ketchup utan socker och lite 4% grädde. Bli tokbra den. Du har ju gått på diet nu i 5 veckor. Hur har det gått än så länge? Ja, det har gått över förväntan kan jag säga. Jag börjar på närmare 109 kilo. Nu ligger jag på, vägde mig idag, då låg jag på 101 kilo. Det är väl en av mina bästa vikter någonsin på den formen jag haft. Så det har gått väldigt bra. Gått ner då cirka, då var det, 8 kilo. Ja. Jag har ju sett lite vad du tar för kosttillskott och så, men vad äter du för mat i det här skedet av dieten så att säga? Ja, det är ju ganska basic fortfarande, så det blir väldigt mycket kyckling, lax, tonfisk och man ger ut i smör och himmat det enkelt och snabbt. Skillnaden är väl nu när jag har, nu på lördag så har jag 9 veckor kvar, det är att jag har dragit ner lite grann på kolhydraterna. Så jag äter ett mindre mål på ungefär 100 gram kolhydrater till lunch, 12-tiden då. Och vid 3 så äter jag ungefär 100 gram till. Och därefter så tar jag min drink efter träning med kolhydrater och sen där sitter ungefär under dagen. Mm. Är det grädde du har där? Det är grädde där. Det är inte så farligt som det ser ut. Det är 4% där då. Dock kan jag tillägga att en sån här burk räcker i, ja, över en vecka nu då. Okay. Då är det klart det här då? Ja, 3 minuter senare då. Ja. Tonfisk, är det så speciellt gott egentligen, tycker du? Jag tycker inte det är sådär jättegott, men när man pippar till lite grann kan man faktiskt få det riktigt gott. Okej. Du, jag får nog ta och smaka på det där, det ser... Jag hatar tonfisk om jag ska vara ärlig. Men vi kan göra ett försök. Prova nu får du se då. Lagar av en mästerkock. Fantastiskt gott. Alltså, riktigt gott. Ja, man blir ju lite så här mer spontan nu när man nu letar. För man vill ha det här goda, man vill äta massa gott. Och inte känna sig begränsad. Så blir det att man testar sig fram lite mer i köket. Och det gör liksom att man kan hitta lite så här olika maträtter som man aldrig skulle tänkt på i vanliga fall. Så jag är nästan lite stolt över mig själv när det gäller matkunskaperna under dieten. Och säga att